har jag och Petra tagit oss till syverket för att prata lite med dig, Johan, som äger fabriken. Och här tillverkas ju kläderna. Kan inte du berätta lite mer? Vad görs här? Vad gör ni? Här på syverket så tillverkar vi mycket denimkläder. I detta fall du så är det Close by Denim som vi syr åt. Och det är jeansjacka, det är en parka för damer, och det är jeans, och det är skjorta, och det är en collegejacka som vi har tillverkat nu precis. Kan inte du berätta vad som är så speciellt just med Close by Denim? Close by Denim är ju ett helt unikt projekt för att säga. Det finns inget annat större företag vad jag känner till idag som har gjort något sånt här enormt stort projekt med lokal produktion. Svensktillverkat här på syverket och hos andra små syfabriker och andra textila fabriker runt omkring här i bygden. Petra, här är ju alla tygerna. Mm. Det här ser ju till och med jag till parkasen. Ja, det är ju ett coatat jeanstyg, denimtyg då, för att det ska finnas lite funktioner också. Att en avstötning. Men det här nya från Italien har jag förstått. Vi skulle ju helst vävt våra tyger i Sverige också. Men det finns ju inga väverier som väver denim idag i Sverige. Nej. Så att vi hittade ett väveri som var ett gammalt anrikt väveri i Italien. Mm. Och de har vävt upp det här eko-denimen till oss. Ja, det är super fint. Ja. Men Petra, här har vi ju skinnet som jag förstår ska vara till armarna och själva baseballjackan. Ja. Kan inte du berätta lite om det? Ja, det är ett älgskinn då som vi har köpt från en finsk leverantör. Mm. Och vi vet inte om det är en finsk eller en svensk älg, men det är nastorövat i alla fall i Norden. Ja. Och älgskinn är ganska funktionellt. Det andas väldigt bra för det är väldigt poröst. Ja, för det mjukt. Känns jättemjukt och sådär, lite lyxigt och härligt. Det är väldigt exklusivt faktiskt. Det visste inte jag, men det är ganska dyrt. Ja, men det känner man nästan faktiskt. Och sen den här jättehärliga ullen. Ja. Den här är helt fantastisk. Ja, den är stickad i Sverige också då. Mm. Och så är den valsad eller lite filtad. För att den ska bli lite maffigare. Ja, det känns tjock och superhärlig. Ja. Och sen tycker jag det där är lite roligt att här ligger en rulle liksom i mun. Ja. Till längst ner på armen. Men nu ska vi se hur det här skärs ut. Ja. Petra, om jag förstått det rätt så kommer nu de utskurna delarna i små paket hit. Mm. Och här fördelas de sen av en person ut på respektive sömmerska. Ja, precis. Och det är ju någon typ av arbetsledare som står här och ser till att alla sömmerskan har att göra. Mm. Och det är det som är lite kul också för att se att det verkligen finns riktiga människor bakom. Ja, så det känns väldigt unikt att det är just en person som syr varje byxa eller varje bombajacka. Och någon sån skulle jag gärna vilja titta på nu. Ja, det ska vi träffa. Nu sitter ju faktiskt Ingrid här och syr hela den här jackan, varenda söm för hand. Jag tycker det är så himla fascinerande, häftigt och imponerande, måste jag säga. Här kan man verkligen se hur den här baseballjackan börjar växa fram. Och varje del syrs alltså av en person för hand, helt unikt. Mm. Ja, det är otroligt. Ja, det är så fint. Du gör ett väldigt, väldigt bra jobb, måste jag säga. Ska vi se hur slutet blir? Ja. Nu står vi faktiskt här med den nästan helt färdiga jackan. Mm. Det är bara några knappar kvar. Och de sätts ju faktiskt också i för hand, en och en. Jag tycker det här är så härligt med en hel påse full med bara knappar. Och en av de roligaste grejerna med just Close by Denim är faktiskt den här lilla taggen, tycker jag. Mm. Att varje plagg får en sån här med sin sömmerska som har gjort den. Så att idag skulle egentligen Ingrid sätta på sin signatur och datumet som hon har sytt just den här jackan. Precis. Tack snälla Petra för att du har visat mig runt här idag. Tack. Du är ju expert på det här hur man ska klä sig. Jag tycker vi är så dåliga för att ofta så här, när det hänger så här så är det ofta den här man går och kollar på. Och sen när vi är så vana, då köper jag den i svart.